Då hörni, får vi välkomna er till dagens webbinar som heter Techkonsultbarometern 2022. En inblick i hur techkonsulter trivs och utvecklas i sina roller. Och vi som pratar här idag, det är jag, Peter Konhofer, som är grundare av Developers Bay. Och min kollega. Ja, Katarina Lind heter jag. Jag är leveranschef här på Developers Bay. Yes, så vi kör igång. Och vi har en agenda. Vi tänkte börja med att prata lite om själva techkonsultbarometern, vad det är för någonting. Och sen prata om konsulten. Vi har ju frågat lite om de personer som har svarat på enkäten. Därefter om själva konsultuppdragen och marknaden. Och slutligen konsultupplevelsen från preboarding till offboarding. Och så lite summering och frågor på slutet. Så ni får jättegärna spara frågorna till efterpresentationen. Nu så. Jag laggar lite. Då, vad är själva techkonsultbarometern? Det är en årlig marknadsundersökning riktad mot konsulter inom tech som vi genomför på Developers Bay. Och det här är första året som vi genomför den här undersökningen, men vi kommer göra det årligen. Vi kommer också ha lite jämförelsedata. Och ambitionen, det är att ta tempen på hur techkonsulter trivs och utvecklas i sina roller. Och ge en djupare insikt i hur konsulters verklighet ser ut, vad de värdesätter i sina uppdrag och hos sina uppdragsgivare, samt hur konsultupplevelsen kan förbättras från preboarding till offboarding. Så vi tar ett litet annat perspektiv i den här undersökningen, från konsultens perspektiv, vilket vi tycker är intressant. Och varför är techkonsultbarometern intressant för mig? Ja, vi tänker att som uppdragsgivare eller som kund så kan det vara intressant att veta vad konsulter uppskattar och värdesätter hos sina uppdragsgivare så att man kan göra sig själv till en attraktiv aktör på konsultmarknaden. Och är man konsult själv så tänker vi att den här rapporten och resultatet av undersökningen är intressant för att se lite hur man ligger till jämfört med sina kollegor. Och hur har vi genomfört techkonsultbarometern? Vi har gjort det här som en online-enkät som vi dels har skickat ut till vårt nätverk på Developers Bay men också gått ut till externa konsulter som har svarat på den här. Och totalt så är det då 389 konsulter som har svarat på enkäten och vi genomför den här i slutet av 2022. Och det här är resultatet. Ja, och lite om konsulterna då som har svarat på den här enkäten. Och först så frågade vi då hur många års erfarenhet man har i sin yrkesroll. Och där har vi fått svaret att 70% har mer än 10 års erfarenhet i sin yrkesroll här. Det är väldigt seniort. Väldigt seniort måste man säga. Och sen har vi också frågat hur många års erfarenhet de har som konsult också. Och där blev svaret att 54% har mer än 6 års erfarenhet att jobba som konsult ut hos kund. Väldigt relevant målgrupp. Mycket relevant målgrupp. Mm. Och sen vilken anställningsform de har när de nu är ute och arbetar som konsulter. Där är hela 80% som jobbar som enmansföretagare, frilansare. 10% jobbar som delägare i konsultbolag. Och 9% var anställda som konsult på ett konsultbolag. Så övervägande majoriteten frilansare. Och sen har jag också frågat då, hur sannolikt är det att man kommer ta anställning det närmaste året? På skalan då från 1
som inte alls är sannolikt till mycket sannolikt, så fick vi svaret, genomsnittssvaret, att 1,8. Så det är ju oerhört osannolikt att man kommer ta anställning, och vi tolkar det som att man trivs väldigt bra i sitt karriärval. Och sen var nästa fråga då om hur sannolikt det är att man tar steget att bli egen konsult det närmaste året. Där hade vi 95 svar. Och det är då samma skala 1-7, och svaret blev då 4,3 i genomsnitt. Med sannolikheten att börja jobba som egen konsult närmaste året. Och sen, hur trivs du att jobba som konsult här då? Och där fick vi väldigt höga siffror. 6,3 i genomsnitt har man svarat på den här skalan 1-7. Som man trivs i sitt karriärval. Det är ju otroligt hög siffra. Så det är väldigt tydligt resultat. Man är väldigt nöjd att jobba som konsult. Sen det här med att pensionsspara har vi också frågat om. Och där fick vi fram att lite mer än 30% pensionssparar inte i sin roll som egen konsult. Nästan 70% pensionssparar då. Men vi tolkar de här siffrorna som att när man jobbar som egenföretagare så har man ju andra möjligheter att spara än att göra det just via pension. Ja, man kan förvalta sitt kapital på flera olika sätt. Och hur många veckors semester tar man ut då i genomsnitt per år som konsult? Här ser vi då att man nyttjar den friheten man har. 36% tar ut minst 7 veckors semester eller mer per år. Mm. Så man drar ju faktiskt nytta av det här att man styr sin egen tid på ett annat sätt. Sen också de som har svarat på den här enkäten, de teknologier som de konsulterna primärt jobbar med, det var väldigt spritt, men det är JavaScript, .NET, DevOps. Det här var de vanligaste förekommande teknologierna helt enkelt. Och sen de vanligaste rollerna som konsulterna jobbar med, som har svarat på enkäten eller på undersökningen. Det var ju då webbutvecklare, mobilutvecklare, produktägare, data engineer, spritt. Bra, då går vi vidare på del 2 som är själva konsultuppdragen och marknaden. Och vi ställer frågan om de har ett konsultuppdrag för tillfället, för att se lite hur situationen ser ut. Och det var hela 88% som svarade att de har ett konsultuppdrag för tillfället, så 12% som inte då. Så hög beläggning kan man väl säga generellt på konsulterna. Hur länge har de sina konsultavtal? När blir de tillgängliga? Då fick vi det här svaret. Vi ser att 71% då har mer än 3 månader eller inget slutdatum på sina uppdrag. Och på andra sidan kan man säga att det är 23% då som har 2 månader eller mindre kvar. Så viss omsättning är det ju. Också nyfikna på hur man har hittat sitt uppdrag. Intressant. Och så här ser fördelningen ut. Största andelen, 39%, är via egna kontakter. Och tätt följt av via konsultförmedlare på 36%. Och sen var det via konsultbolag, direkt av kund, via konsultportaler, genom annonser eller via en arbetsgivare. Och vi tolkar lite de här resultatet som att det är ju seniora personer, konsulter, som har svarat. Och då har man ju hunnit bygga upp ett bra nätverk, ett kontaktnät med kunder och beställare. Så därav också att stor andel hittar sin uppdrag själva.
Men att också sådana som vi på Developers Bay spelar en viktig roll helt enkelt för att hjälpa till här. Och var sitter man då på sitt uppdrag? Det är också lite intressant att se fördelningen. Och resultatet är att 56% sitter hybrid. Hela 37% sitter 100% remote. Och endast 6,7% sitter heltid hos kund. Och det här var lite förvånande tyckte vi när vi fick det här resultatet. För så här ser ju inte uppdragsfördelningen ut som vi får in från kunder. Där är det ju betydligt mindre andel som är 100% remote. Kanske det rör sig om 5-6%, eller 5-10%. Och majoriteten är hybrid, absolut. Väldigt få är ju 100% on-site idag. Men lite vår analys på det här också, det är väl att det är ju en misstanke vi har om att alla de här uppdragen kanske inte började som 100% remote. Men att man över tid när man har jobbat in sig har kommit överens om att det funkar och att det är ett bra sätt att jobba på. Och därav att den andelen är så pass stor. Vi ställde också frågan om timpris. Vad man fakturerar mot kund eller mot beställare för sitt uppdrag. Och kul att få veta hur snittet ser ut. Det genomsnittliga timpriset som konsulterna fakturerar är 980 kronor i timmen. Naturligtvis spridning i svaren från betydligt lägre timpris upp till betydligt högre också. Men vi skulle säga att majoriteten låg i spannet mellan 900 och 1000 kronor i timmen. Så snittet på alla de som har svarat var 980 kronor i timmen. Mm. Och hur nöjd är man då med sitt konsultuppdrag och sin kund? På en skala 1-7 då, från inte alls nöjd till mycket nöjd, så hamnade snittet på 5,7. Vilket ju får ses som en bra snitt. Alltså de flesta är ju väldigt nöjda med sin uppdrag och tyder på att det är en bra matchning och man trivs bra. Det korrelerar ju såklart med de tidigare svaren också på hur man trivs. Verkligen. Vi tyckte det var intressant att veta hur man fakturerar. Fakturerar man direkt på slutkund eller via en mellanhand? Och där var svaret att majoriteten fakturerar mellanhand. 67%. Så drygt en tredjedel. Eller två tredjedelar, förlåt. Och det betyder väl, tolkar vi det som att de flesta kunder idag har någon leverantör som sköter konsultadministrationen här. Så att det blir därför majoriteten går via mellanhand. Hur upplever man konsultmarknaden just nu? Intressant också att höra lite hur tempen är. Från väldigt sval till mycket het. Och där hamnade genomsnittet på 4,6. Vilket ju ändå får ses som en ganska stark siffra med tanke på osäkra världsläget. Så finns det en optimism hos konsulterna. Och sen kommer vi till det här, vilket vi tror är, men det här är ju jätterelevant och intressant för kanske framförallt för kunder och uppdragsgivare, men också för konsulterna själva. Där vi frågar om ett antal faktorer som är viktiga för konsulterna i konsultuppdragen. Och då fick man rangordna dem på en skala 1-7, de här påståendena. Och resultatet här blev att de viktigaste, de här parametrarna som spelar störst roll för konsulterna, det är ersättningen, det är personerna i teamet, det är möjligheten att styra sin egen tid och möjligheten att kunna arbeta hybrid. Och de faktorerna som i genomsnitt då hamnade längst ner, som var minst viktiga, var onboardingen i uppdragsstarten, branschen som då kunden jobbar inom, möjlighet att kunna jobba deltid och möjligheten att kunna jobba hos kund.
Och sen hade vi ett antal faktorer som hamnade här emellan. Och då i fallande ordning så var det stort eget ansvar, en bra chef, moderna arbetsverktyg, moderna arbetsmetoder och processer, teknologierna i uppdraget, möjlighet till 100% remote, en lång uppdragslängd, andelen nyutveckling, företagets värderingar, syftet med projektet, företagets produkt eller tjänst, möjligheten att växa i rollen och känslan att behandlas som anställd och inte som extern konsult. Så jätteintressant resultat tycker vi. Och tror det kan vara värdefullt för andra och känna till det här. Absolut, och framförallt för våra kunder. Mm. Hur man kan få ut mest av sina konsulter som man faktiskt har. Mm. Vilka branscher vill man jobba med? Och det här var de vanligast förekommande, också väldigt bred spridning, allt ifrån då e-handel och fintech till gaming och retail. Så ganska brett, SaaS-bolag, populärt. Och kunder som man gärna vill jobba för. Och de vanligast förekommande, det var de här. Mycket teknikbolag, retail, fintech, gaming. Så lite blandat. Och då kommer vi in på del tre om konsultupplevelsen. Hur upplever man sin tid som konsult? Och den är indelad i de här olika stegen då, från pre-boarding till onboarding, under uppdraget, off-boarding och då om man har gått via en konsultförmedlare. Och om man tittar på pre-boardingen då, hur nöjd konsulterna har varit med kundens pre-boarding under det senaste uppdraget. Då är det på den här skalan 1-7, 4,6 man anger då som snitt. Och de kommentarer som jag har fått in där, vad man vill då som konsult, är att man vill ha välkomstinformation med en agenda för första dagarna. Kontaktuppgifter till relevanta personer, formulerade förväntningar, se till att allt basic med konton och utrustning och behörigheter och sådana saker är på plats. Skicka kalenderinbjudningar också så man vet vilka man ska träffa och var. Och så tid och plats givetvis för första dagen. Mm. Ganska enkla saker men nog så viktiga. Jättebra och tydliga tips. Och nästa steg var själva onboardingen. Samma sak här, hur nöjda man varit i genomsnitt och på sina senaste uppdrag. Och snittet på de svar vi fick in var 4,6. Det var samma som för preboardingen. Och lite tips på vad man kan tänka på här för en lyckad onboarding. Att avsätta tid för onboarding, bara en sån sak. Bra introduktion till uppdraget, till målet, till teamet, till arbetssätt, beslutsvägar, koden man kommer jobba i och miljöerna. Ha en dedikerad resurs i början som kan bistå vid frågor. Tydlig dokumentation. Stor variation på uppgifterna första veckorna. Det vill säga att inte dyka rätt ner då i kanske någon liten del utan få testa på lite olika delar för att få en helhetsförståelse. Och time to first commit, det vill säga vad är för vänta på hur lång tid ska det ta innan man levererar kod till produktion. Och sen har vi under uppdraget då. Och där var nöjdheten med hur man uppfattar tiden hos kunden under uppdragets tid 5,4. Så där är man lite mer nöjd då med det. Och tips och kommentarer på hur man ska då hantera en konsult under uppdragets gång, det är att ställa tydliga förväntningar och klara ansvarsområden, rak kommunikation och löpande feedback, uppföljning och kontinuerlig utvärdering av det arbete som utförs, sammanhängande ostörd tid, inte hacka upp dagarna med olika småmöten.
Och sen se till att man blir integrerad i företaget och behandlad som en anställd. Så att man kan få all information och utbildning som ges. Så att man kan egentligen leverera så bra som möjligt som konsult. Och det ser vi också här med att man vill dra nytta av konsultens hela register och kunskap och erfarenheter. Och sen vara öppen för nya idéer och att man vill hjälpa till att innovera. Och sen också vara försiktig med för stora förändringar under uppdragets gång. Så man inte gör någon helomvändning, någon total kovändning på vad som ska göras eller levereras. Och sista delen här är offboardingen, det vill säga när uppdraget avslutas. Och där var man i genomsnitt 4,5 nöjd på en 7-gradig skala. Och tips där på en lyckad offboarding, återigen, det här är en sammanställning på de återkommande kommentarerna som vi fick in. Att avsätta tid för överlämning och kunskapsöverföring. Avtackning, bara en sån sak, uppskattas. Avslutssamtal, tydlig checklista vad som behöver göras av konsult. Ta bort accesser och rensa data. Där var det flera som svarade att man fick mejl och ping liksom flera veckor efter avslutat uppdrag. Det vill man gärna undvika. Skriftligt omdöme, referens, uppskattat. Och naturligtvis att behålla en god relation för framtiden. Man vet ju aldrig om man kommer göra affärer ihop igen. Och sen den sista frågan vi frågade här var hur konsultförmedlarna, hur de kan agera under uppdragets gång och vad man kan då förbättra. Och nöjdheten med konsultförmedlarna var då 4,5 i genomsnitt här. Och kommentarerna och tipsen då för vad vi kan göra som konsultförmedlare för att lyckas ännu bättre med samarbetet. Det är ju att visa intresse för konsulten. Ha tätare kontakt och kommunikation med löpande avstämningar och uppföljning under uppdragets gång, både med konsulten och kunden, och vidareförmedla den informationen också då förstås, eller feedbacken. Full transparens, att vi kan vara mer proaktiva i förhandlingar och förlängningar, trappa ner marginalen över tid och mer aktiv under onboarding och offboarding. Och det här gäller som sagt, de här svaren gäller ju alla konsultförmedlare. Yes. Bra, då har vi kommit igenom. Ja. Så vi tänkte summera lite key findings av det vi precis har gått igenom. Det har varit väldigt seniora personer som har svarat på den här enkäten. Och majoriteten är egenföretagare och det är inte sannolikt att de kommer ta anställning närmaste tiden. De trivs väldigt bra med sitt yrkesval. Vi hade ett snitt på 6,3, vilket ju får ses som väldigt, väldigt högt. Och de relativt stor andel som inte pensionssparar. Man styr över sin egen tid och tar ut mer semester i genomsnitt än anställda. Det är hög beläggning på dem och majoriteten har mer än 3 månader kvar på sitt uppdrag. Och störst andel hittar sina uppdrag via egna kontakter, tätt följt av konsultförmedlare. Och majoriteten är väldigt nöjda med sina uppdrag. Och hög andel jobbar helt remote och väldigt liten andel jobbar helt på plats hos kund. Det här kan man verkligen säga har ju varit en cementerar skiftet på marknaden totalt. Och konsulterna är generellt positiva till marknaden trots det lite trickiga omvärldsläget vi har just nu. Och då var det ersättningen, det var personerna i teamet, möjligheten att styra sin egen tid och att arbeta hybrid som är de viktigaste faktorerna för konsulterna vid uppdrag. Och konsulterna är mer nöjda med hanteringen av dem under uppdragets gång och tycker att det är förbättringar som kan göras med pre-, on- och offboarding. Det var allt.
Då lämnar vi lite rum för frågor. Och ni får gärna ställa dem direkt. Eller skriva dem i chatten. Mm. Vi bara se att vi får upp. Jag ska sluta dela den här då. Mm. Då var det sådär. Mm. Då tar vi upp chatten. Mm. Vad är det frågan? Där var det. Vi missade början. Mm. Hur många var med på undersökningen? Det var 389 svarande på enkäten. Just det, nästa fråga här. Ja, just det, hur många? Det var 389. Hur har ni info om hur många tillhörande de olika rollerna? Det har vi inte någon siffra på nu. Vi har ju statistiken, vi kan titta på det. Men det var en spridning. Mm. Har vi några fler frågor? Mm. Där kommer någon. Har ni någon statistik på juniora svar? Det har vi inte just nu heller, men och kan vi få fram det? Nej, vi kan ju bryta ut naturligtvis de i underlaget som svarade att de är juniora. Mm. Men det har vi inte delat upp när vi har gjort den här rapporten, utan vi har sammanställt hur alla har svarat. Har ni delat upp till exempel framtidsutsikterna beroende på bransch, teknik eller ort? Nej, det har vi inte gjort. Frågan vi ställde var ju egentligen generell om hur man ser på konsultmarknaden. Och inte så mycket detaljerade nere på branscher. Mm. Utan en liten allmän liksom, temp på hur sval eller het man bedömer konsultmarknaden. Och sen nästa fråga, skillnad på tryck, inbyggd SVO-system. SVD är samma sak där, vi har inte gjort någon nedbrytning på tekniker eller så. Precis, så har vi, hur resonerar ni kring önskan om att över tid minska konsultförmedlarens marginal? Ja, ja, det är ju alltid en het potatis. Vi gör inte det idag. Vår modell är ju inte sån. Vi bedömer att det finns en transparens i hur vi jobbar och vilka villkor som gäller. Men förstår ju såklart önskemålet. Sen fråga, måste avvika. Vi kommer skicka ut presentationen. När vi har lagt ut det här på YouTube så kommer vi skicka ut presentationen själv till alla som har deltagit här. Ja, yeah. Så dels så kommer ju den här presentationen att publiceras på vår YouTube-kanal. Men det finns en rapport också som vi kommer att distribuera till de som varit med och till de som är intresserade av att få rapporten. Tack själv. Tack. Har vi några fler frågor? Passa på. Kan ni kommentera konsultmarknaden just nu, till exempel om prisnivån har förändrats eller om ni tror att det finns en risk att marknaden påverkas av ränteläget, eventuell lågkonjunktur och så vidare? Har du några tankar eller spaningar där? Ja, man kan väl säga att jag tycker att den här siffran som kom fram med 980 kronor, den speglar ju väldigt bra hur vi ser att konsulterna får betalt också. Och generellt sett så har vi haft en skakig marknad och har fortfarande lite grann, även om vi har sett lättnader och ser fler uppdrag som vi kommer in, får in. Men det är klart att när vi har väldigt många konsulter som söker uppdrag och uppdragen är färre, det kan ju påverka priserna helt enkelt. Det blir ju en konkurrens där. Mm. Men det är ingenting direkt som vi har sett
Vi har sett en liten minskning, men det är egentligen inte mycket skulle jag vilja säga. Mm. Nej, vi hade ju betydligt större skillnad. Mm. Just om vi pratar pris så såg vi betydligt större prispress under pandemin. Mm. Så det har vi ju inte sett eller märkt av på samma sätt. Men precis som Katarina säger, vi ser ju en skillnad i att vi har fler tillgängliga konsulter och vi har fått in färre förfrågningar från kunder. Mm. Så det har ju varit ett skifte under Q4 generellt. Så är det ju rent allmänt. Och framåt är det jättesvårt att sia. Jag hoppas och tror att vi liksom... att det kommer vända uppåt, om inte nu, men åtminstone längre fram i vår eller till sommaren. Så fort, jag menar, osäkerhet är ju det största fienden på konsultmarknaden, när företag inte vågar ta beslut. Och det spelar inte så stor roll vad den sikten är, bara man ser framåt så vågar man satsa och investera igen. Och jag hoppas och tror att den här sikten börjar klara nu och att företag vågar satsa framåt igen. Mm. Mm. Där. Finns det möjlighet att göra statistik på juniora utvecklare bara? Hur är det för dem att hitta jobb och allt från nyexaminerad tills att de har fått jobb? Absolut. Nej, men det är, som sagt, vi kan ju bryta ut de som har svarat på den här enkäten som är juniora för att se hur de har svarat. Men det kanske vore ännu intressantare att göra en dedikerad rapport som riktar sig mot den målgruppen också. Så det är ett bra tips. Tror jag. Tack Christian. Då har vi en fråga från Eskil här. Intressant att så många är egenanställda utan att bli för skattetekniska, men uppfattar ni att det är problematiskt med dold anställning bland egenkonsulter inom IT-branschen? Har för mig att det verkade hotfullt för några år sedan. Inte riktigt klar över vad du menar med dold anställning. Gärna förtydliga. Hur tolkar du det? Nej, jag förstår inte riktigt. Men kan det ha någonting med att man är kvar väldigt länge på ett uppdrag så att man nästan blir som en anställd fast man ändå är konsult? Ja, du får gärna ta direkt via ljud om det. Jag kanske kan hoppa in där om ni hör mig. Ja. Yeah. Ja. Nej, men jag känner till det där. Och det var ju någonting, jag skulle säga att det var många år sedan det pratades mycket om det där. Att Skattemyndigheten hade åsikter om man var konsult för länge på en och samma kund. Att det kunde uppfattas som en anställning och att man då skulle skatta på ett annat sätt och sådär. Men jag ska säga att, för jag vet det, när jag var egen konsult för kanske 15 år sedan första gången, så då pratades det lite om det där. Men det har aldrig i praktiken varit något problem för någon som jag känner, och då är det ändå tusentals konsulter genom åren som har hållit på att jobba som egna. Så att jag skulle säga att det är en icke-fråga. Sen så har det ju kommit upp lite det här med bemanning nu på senare. Att om man hyrs ut via hyrköp till exempel, eller som från bemanningsbolag, att det finns en gräns för hur länge man kan vara anställd på ett bemanningsbolag och bli uthyrd till en kund innan man kan betraktas som en anställd. Men om man har ett eget bolag, ett aktiebolag, så är det lite en annan fråga, skulle jag säga. Mm. Och det, jag menar, i slutändan så handlar det om en överenskommelse mellan parterna, att konsult och arbetsgivare ska i så fall komma överens om en anställning. Och i de allra flesta fallen så är ju kunden med på att konsulten fortsätter som konsult, och konsulten, om den inte har något intresse av att bli anställd, kommer ju inte att skriva på något avtal för det. Ja, vad bra att du fick svar på din fråga.
Ja. Vi väntar någon liten stund till om det är någon fler som kommer på något. Som sagt, alla ni som har anmält er får ju ta del av rapporten här också. Tack själv, Tove. Mm. Bra. Mm. Ja, kul. Så det verkar som att vi alla har fått svar på sina frågor. Då får vi tacka så jättemycket för att ni var med. Och önska er en fortsatt fin torsdag. Mm. Så hoppas att vi ses snart igen. Mm. Tack ska ni ha alla. Hejdå. Hej.